Skolbäcken är ett utomhuspedagogiskt projekt. Det går egentligen ut på att man träffar en skolklass någonstans i skolans närmiljö och undersöker ett vattendrag. Sen gör man en praktisk åtgärd för att förbättra undervattensmiljön. En risvase, det är att man skapar lek- och uppväxtmiljöer för fiskar, framförallt abborre och sånt där. Genom att vi sänker ner de här djurgranarna så skapar det ett väldigt bra leksubstrat för framförallt abborre och sånt. Och vi kan ju se exempelvis här i Rönningsjön där vi är idag att provfisket som vi har genomfört förra året visar på att just här där vi har de här risvaserna så har det varit en väldigt bra rekrytering av abborre. Jag tycker att det är bra att göra saker för ekosystemet i sjön. Och sen så är det ju kul att vi får vara med också på ett hörn och vara med och göra saker istället för att läsa om det. Vi får frisk luft. Vi gör det för så det är enklare för gäddorna att göra barn. De gillar ju att vara ute och de har fått leka och sen så får de lära sig saker samtidigt. Så det är ju idealiskt.